heter Martin Blomqvist och jag är organist här i Uppenbarelsekyrkan i Hägersten. Det här har en liten bit ur Cesar Francks fantasi i C-dur. Den kommer jag att spela i Ängelbrektskyrkan den 1 augusti. Det blir också musik av Oskar Lindberg, Otto Olsson, Johan Sebastian Bach och Albert Alain. Välkommen!